Varmt välkomna till en ny video på kanalen. Det blir en del två på dagens shoutout, höll jag på att säga. Men alltså på sjuka saker riktigt, riktigt rika personer har spenderat sina pengar på. Det är galet och det är minst lika galet som del ett. Och jag hoppas att ni är taggade. Alltså sista punkten jag ska ta upp idag är så spårad. Så stay tuned. Lea Wallin är bäst att få dagens shoutout. Och jag undrar varför jag valde den här shoutouten. Och jag har något riktigt kul att berätta. Just nu så pågår det en tävling där du kan vinna ett par AirPods. Det är den här bilden ni ska leta efter i flödet på min Instagram. Det enda ni behöver göra är att följa mig på Instagram, Wallin Lea, och prenumerera på denna YouTube-kanal så har du chans att vinna ett par AirPods. Kanske en julklapp till dig eller till någon annan. Hörrni, nu kör vi igång med dagens video. Hörrni, att skor kan variera i pris är ju ingen nyhet. Det finns extremt dyra och väldigt, väldigt billiga. Nu ska ni få höra på en situation. Alltså det var en kille, lät som en vanlig kille. Det var en väldigt snuskigt rik människa som var på eBay och köpte hem en sko. Ja, en sko. En högersko. Och då kanske ni tänker, jaha, varför köpte han bara en sko? Jo, för den här skon tillhörde Justin Bieber. Han hade haft en konsert i Tyskland, i Frankfurt, och kastat ut ena skon, alltså högerskon, ut i publiken. Och det var någon som fångade upp skon och la ut då sedan denna sko på eBay för 50 000 kronor. Och det var en kille som köpte den. Alltså jag vet inte vad som är mer sjukt, att man la ut den, fast ja, det kanske ändå är smart. Men att köpa en sko, en högersko, för 50 000 kronor, då är man nog inte frisk. Det som också är riktigt sjukt i den här historien är att personen som köpte skon startade ett Instagramkonto till skon, högerskon. Så den personen la ut bilder på när skon åkte typ på en skateboard, satt vid datorn, chillade och så vidare. Alltså, creepy. Det är dags för er att ta fram tangentbordet. Nej, men nu ska ni kommentera här. Vad tror ni att man kan få för en torkad limbubbla? Kommentera ner i kommentarsfältet. En helt, nej inte en vanlig, men en limbubbla, en speciell, riktigt speciell limbubbla. Torkat lim, vad kan man sälja det för? Kommentera nu, nu är det dags för er. Den som vinner får ingenting. Men i alla fall, kommentera, ni får äran. Och det är så här, Christopher Herbert från England använde sig av lim. Och plötsligt så kom det ut en klutt med lim. Och det visade sig att det var ett konstverk. När Christopher kollade på limbubblan så såg han att det var ett ansikte av Homer Simpson. Homer Simpson var i en limbubbla, ni ser ju själva. Han la ut det här på eBay och fick det sålt. Bara det är ju sjukt, vem köper torkat lim? Alltså, det spelar ingen roll hur ballt och coolt det än är. Vem köper en limbubbla? Den personen sålde, alltså Christopher sålde det här på eBay för 2 miljoner kronor. Ja, alltså 2 miljoner kronor. Vissa sa att det här är fake och vissa trodde inte alls på det här, men han hävdar helt och klart att pengarna är på mitt konto och jag har sålt limbubblan. Alltså ni kan ju själva tänka, eller ja, jag vet inte om det går att tänka i den här punkten. Det känns bara helt orimligt. En limbubbla för, eller en torkad limklutt för 2 miljoner. Vart är vägen, världen på väg? Jag kan ju säga så här, man känner ju att man har lyckats i livet om man klarar av att spendera 2 miljoner kronor på lite torkat lim. Success. Andra köper bilar, andra köper lim. Nej, alltså den här punkten är så sjuk. Alltså visst att man, alltså djurälskare älskar ju verkligen sina djur. Spelar ingen roll vilken typ av djur det är. Djurägare kan lägga mycket pengar på. Men nu har det då kommit ut en riddarrustning i metall. En handgjord riddarrustning, utrustning till hamstrar. Det är inklusive hjälm och dräkt till en hamster. Kostar 250 000 kronor. Mm. Det går att köpa till sin hamster. Alltså jag känner så här, du är inte frisk om du gör det. För det första är ju inte det speciellt trevligt för hamstern. Det känns typ som djurplågeri. Varför skulle du göra så till något som du älskar? Ja, kanske tänker att blir det krig, då vet den personen att hamstern är safe i alla fall. Då är ju frågan, hur mycket kan en isbit kosta?
Då tänker ni, en isbit, men det är väl gratis. Man lägger bara in lite vatten i frysen och så fryser det och så blir det en isbit. Nej, det finns ett företag i Kalifornien som har exklusiva isbitar som inte smälter. De kan hålla upp till 40 minuter i ett glas och gör alltså inte din dryck vattnig. Och en packe kostar 3500 kronor. Flera hundra kronor per isbit. Ja, det är ju inte alls mycket pengar för de som är snuskigt rika, men det känns ju lite som att det går ju också bra med vanlig is. Vet ni vad en Gameboy är? Det är som ett litet Nintendo-spel där man kan spela typ olika spel, Pokémon, Mario och sånt. Jag vet inte exakt, så jag ska inte riktigt yttra mig. Men i alla fall, man kan spela, och det är väldigt dålig grafik. Det är långt tillbaka, många år tillbaka, då det spelades. Jag tror det spelas säkert än idag. Men i alla fall, vet ni att ni kan köpa en riktigt exklusiv Gameboy? 18 karat guld och diamanter. Nu snackar vi grejer. 250 000 kronor. Kan ni klicka hem det här för. 250 000 kronor, ja, då är frågan, är det värt att köpa hamsterutrustningen eller Gameboyen? Maxim Viktorov köpte något väldigt unikt år 2008. Han köpte nämligen en fiol. Och fioler finns ju i alla olika prisklasser, men nu ska ni få höra en riktigt dyr, en av världens absolut dyraste fioler. Han kommer från Ryssland och ni kanske tänker, vad jobbar han med? Jo, han jobbar som en väldigt framgångsrik advokat och är en affärsman. Han är en miljardär, så att det här är ju inte någon större summa för han. Men han köpte en fiol för 40 miljoner kronor. 40 miljoner kronor, och kanske tänker, vad var det för fiol? Jo, den kommer från Italien, från runt 1800-talet till 1900-talet. Det var en väldigt känd italiensk familj som producerade fioler i hög kvalitet. Ni ska veta, den här fiolen har ett djup som ingen annan fiol har. Det finns bara cirka 100 kvar i hela världen, 100 fioler från denna familj som är i bruk. Och den här har ett ljuvligt ljud, värt 40 miljoner kronor. Den rikaste kungafamiljen i hela Europa är från Liechtenstein. Så jag visste knappt att det ens var ett land. Men i alla fall, Hans den andre, han har öga för dyra saker. Och han har köpt en av världens absolut dyraste, ja, vad ska man säga? Bokhylla, man kan kalla det för möbel inomhus. Ja, men det står i alla fall på ett museum nu. Men han har öga för dyr konst och dyra möbler. Han har köpt en, ja, vi kan kalla det bokhylla, för 350 miljoner kronor på en auktion. Så det är mycket pengar. Så han är ju då miljardär och det, hela familjen är väldigt rika. Och han har då skapat ett museum för sina exklusiva saker så att folk kan komma och titta. Så det är ju ingenting som han har hemma i vardagsrummet. Men ni ser själva, jag måste ändå säga att den är väldigt unik och ganska vacker. Fast ändå inte, jag tror inte jag skulle trivas med att ha den här hemma. Men 350 miljoner, fattar ni hur sjukt det är? Kommer ni ihåg toalettrullen i förra videon? Då pratade jag om en guld toalettrulle för 10 miljoner kronor. Idag kommer vi till en annan toalettgrej, nämligen en toalett. Och den här tillhörs rapparen Birdman. Han har mycket pengar och vill investera i en riktigt exklusiv toalett. Och vet ni vad? Han lyckades. Han har nämligen köpt en toalett gjord i guld. Och såklart då matchande till det här toalettpappret. Det är nog han som köper toalettpappret, är säkert han också. Men i alla fall, vet ni vad den kostar? 18 miljoner kronor. Men nu när jag tänker efter så är det ganska billigt. Om en toalettrulle kostar 10 miljoner, en hel toalettsits för 18 miljoner. Det är liksom inte ens två toalettrullar. Så det var ju rena rama. Det var ju rena rama. Ren. Alltså hur sjukt, en toalett gjord i guld. Om ni ändå tyckte att en toalett i guld var lite väl dyr, även fast den var billig jämfört med två stycken toalettrullar, så finns det andra alternativ. Ni kan lugna er. Det finns nämligen en Louis Vuitton toalett. Och det är en designer som har skapat denna väldigt unika masterpiece. Alltså den är gjord av Louis Vuitton-väskor. 24 sådan. Om du känner att du ska köpa kanske en present till någon som redan har allt, så har du hittat det bästa. För den här kan du klicka hem för 1 miljon kronor. 1 miljon kronor, det är ju liksom 18 gånger mindre än guldtoaletten. Och en tiondel av toalettpappret. Så att vi snackar ju ganska rimliga priser nu. Vi har ju kommit ner till normal standard på i stort sett, kan vi nästan säga.
för ett normalt toalettköp. Jag köpte ju min i närheten av det. När jag renoverade badrummet. Nej, skojar bara, men ändå hur sjukt. Alltså, en väska gjord i designer. Nej, en toalett gjord i designer. Väskor. Ja. Jag undrar om det är föroreningarna i luften som gör att vi människor inte tänker klart ibland. Nu har vi kommit till den sista punkten och det var den punkten jag pratade om i början, att det var så himla sjukt. Och det är så sjukt, det kommer låta som ett skämt nu, så lyssna noga. Det är inte ett skämt. Det finns kapslar med 24 karats guld. Och de här kapslarna är små tabletter som man ska svälja och äta upp. Och den lilla tabletten ska vandra genom kroppen och sen blandas ut med födan som du har käkat. Och det här, vad ska man göra här till? Är det någon fördel med att äta guld? Nej. Det som är grejen är att du kommer bajsa exklusivt. När du väl bajsar så kommer ditt bajs vara fyllt i guld. Kan det finnas något mer exklusivt än att bajsa guld? Nej. Så de här kapslarna kan man köpa 3 stycken för 5000 kronor. Så en kapsel per bajsgång. Det blir liksom glitter i bajset. Det glimtrar. Det glänser. Det är exklusivt. Det är guld i bajset. Hallå, come on! Fattar ni? Alltså att bajsa guld. Då är man kunglig och då är man rik. Det är måttet på framgång. När man kan börja bajsa guld. Fattar ni sjukt? Hörrni, det var allt för idag. Alltså jag förstår inte ens själv. Det är så sjukt. Kommentera om ni gillade dagens video och ge mig såklart en tumme upp om ni vill se fler kanske. Få ihop till en del 3. I så fall vill jag se många tummar upp. Tusen tack för att ni tittade idag och glöm inte att följa mig på Instagram, Valin Lea. Och hörrni, med detta sagt vill jag bara säga hej då. Puss på er, ta hand om er, hej då.